allihopa, det var Susanne här och det här är också en språkvideo. I den här videon hade jag tänkt att försöka i alla fall att lära er hur man säger nej på 10 olika språk. Så, och ja, jag börjar med svenskan då. Nej. Engelska, no. Tyska, nein. Hindi, nu vet jag inte exakt som sagt hur det uttalas, men jag chansar nu. Nahi. Japanska, och det här är jag inte heller säker på, som sagt, utan jag chansar nu på hur det låter. Det kan hända att jag säger fel. Nej. Eller om det uttalas nej. Ja, japanska, japaner, de pratar väldigt hårt när de pratar så här, liksom. Precis som när jag, i min förra video där jag sa ja på olika språk, så har jag också en fras på japanska, och de pratar väldigt så här hårt och kort när de pratar. I alla fall koreanska, nu chansar jag även på den, på att det ska låta ungefär så här. Så ni vet, ni kan ta reda på det sen. Googla om ni om det visar sig att jag har lagt ut er fel, då ber jag om ursäkt för det i förväg. I alla fall, jag chansar nu som sagt på vad ni heter på koreanska. Anijo. Ryska, njet. Spanska, no. Swahili, jag chansar också på att nej heter hapana. Och till slut persiska. Här chansar jag också. Så blir inte sura om jag kanske inte uttalar det helt rätt. Och jag tror att det uttalas na. Eller nej. Na tror jag. Ja. Det var de 10 språken som jag hade att komma med och typ försöka lära ut nu då, i den här videon. Det gick väl sådär tror jag. Och det är bara för att jag är bara säker på vissa språk. Jag kan ju, jag menar, ingen människa kan ju liksom alla språk. Utan man får vara glad om man kan typ ett annat språk än sitt modersmål. Och i det här fallet så är ju mitt modersmål svenska då. Så svenska är jag ju självklart säker på. Engelska är som sagt ett av de få språken där jag liksom kan ha ett riktigt samtal på, om man säger så. Andra språk kan jag oftast bara några få ord på. Om jag nu ens, det kan det ens nog. Så, i alla fall. Och jag har sett att mina språkvideos är ganska populära, så därför så tycker jag skulle göra en till. Så det var det jag hade för den här videon, och som vanligt då, om ni tycker om såna här videos, och om ni tycker om mina videos och den här då, så tryck tummen upp och kommentera som vanligt nedanför vad ni tycker, och prenumerera jättegärna på min kanal om ni inte redan gör det då. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då.